Då får vi jobba mycket självständigt och vi har bra lärare och vi har alltid kul. Rörlig bild är rolig för man får göra egna filmer. Är du duktig på att teckna, då är graf något för dig. På ljud får vi göra våra egna radioprogram. Det tycker jag är roligt. Gillar du att skriva eller är du kreativ så gå text?